Idag ska vi titta på hur man kan dela fönster i Ipad. Jag är väldigt intresserad av bygge just nu, för jag håller på att renovera hemma. Så Om jag går in på internet så vill jag hämta information där och spara den i anteckningar. Så jag drar upp anteckningar. Jag får då en lös ruta som jag kan lägga var jag vill. Och Om jag tar tag högst upp och drar upp, då får jag en delad skärm. så Då ligger den kvar där. Och Jag kan gå in och skriva, och göra det kan jag även då jag har en lösskärm. Jag skriver, men jag kanske inte vill skriva allting. Så jag kan gå in och ta tag i texten och dra den över till anteckningar och släppa. Jag kan göra samma sak med bilden. Ta tag, dra och släppa. Sen kan jag fördela om jag vill ha anteckningar större eller safari större. Jag kan till och med gå över, ta bort safari och nu vara kvar i anteckningar och fortsätta att jobba där.